Det är ForzceZero Chun mot LintRaven Gouken. Vi ska möta vinnaren. Johnny mötte vinnaren och dem. Sen mötte du vinnaren och... Ja, det mötte du mig! Ja, om två. Vilken av vår Hej! Väldigt god match!
Sista nu. Fjärde platsen, poäng! Min fjärde platsen! Oh shit! Oh, holy fuck! Det finns en streak. Yes, hates man. Är det comeback? Oh! Oh, nice foot, dude! Oh my god, it's so perfect! Oh my god, how did you get it? Oh no. Oh! Oh my god, you're nervous! Oh! Push it! Who's better?